Frank, berätta om Smile-projektet. Jo, Smile är ett EU-projekt och vi får alltså pengar för att utveckla skolan. Och det är ett projekt som ingår i Kattegat-Skagerrak-regionen, så att det är Danmark och Norge som är med. Syftet och målet med hela projektet är att vi ska utveckla skolan, framförallt med naturvetenskap och matematik som fokus. Våra tankar började ju för ganska många år sedan när vi såg i internationella undersökningar att svenska elever tappade i matematikkunskaper. Och vi började fundera, en grupp lärare här på Da Vinci, om hur vi skulle göra för att våra elever skulle tycka att matematik var roligare. Och vi trodde inte att vi skulle kunna förändra det om vi inte lyfte bort läromedlet som grundstommen i matematikundervisning. Och som en del i det då så behöver vi ju andra hjälpmedel. Och då kom ju datorn in som ett hjälpmedel. Man kan inte med hjälp av datorn förändra matematikundervisningen, utan man måste tänka nytt också hur vi jobbar med matematiken. Och vårt upplägg här då är ju att vi jobbar väldigt mycket med större uppgifter. De kallas ibland i matematiksammanhang för rika problem. Dagens lektionssyftet med den är att eleverna ska få lära sig grundvalarna inom matematiken, det vi kallar för definitioner och satser, och hur man lär sig att bevisa de här satserna. Många kanske har talat om Pythagoras sats och använder den utan att kanske tänka efter var kommer det från egentligen och hur vet vi att det är sant. Och det är det vi försöker få eleverna att upptäcka här idag. Vad har du vunnit på att använda datorn i undervisningen? Det är lättare att få fram information istället för det här väldigt mycket letandet i boken och inte hitta någonting till att fråga lärarna. Att hitta information mycket snabbare, och det hjälper mig väldigt mycket i undervisningen. Vi sätter oss, vi fyra lärare, tittar på de ämnesplaner vi har och planerar hela kursen som eleverna ska läsa enbart utifrån ämnesplanen. Och inte som tidigare förlita oss på att en läroboksförfattare har tittat på ämnesplanen och läroboksförfattarens tolkning av ämnesplanen är det som ska gälla. Man har en bok, så har man bara den boken, så man är ganska begränsad. Men när man använder dator och har tillgång till internet så har man till exempel även den boken där och massa andra och mycket mer än bara böcker. Man har även programmer som kan hjälpa dig och allt sånt. Jag upplever att eleverna tycker att det är stimulerande att inte bara arbeta med en enda bok och sitta självständigt. Vi försöker använda datorn som ett extra hjälpmedel, men också som du ser här att de sitter och samtalar, diskuterar matematik tillsammans. Vi vill ha fram den här kommunikativa delen av matematiken där vi hjälper varandra, där vi diskuterar matematik och redovisar för varandra och lär av varandra. Vi förbereder dem ju för högskolestudier, för det är på det sättet man jobbar på högskolan. Och det gör vi alltså redan nu från årskurs 1 när de kommer till oss. Ja, här på högskolan och våra ingenjörsutbildningar lägger vi stor vikt och försöker förbereda ingenjörerna för sitt framtida yrkesliv. Och i matematikutbildningen speciellt så har vi arbetat med datorer och projektbaserad undervisning i över 10 år idag. Och det är väldigt bra utfall. Vi tycker det är viktigt att man ska inte bara lära sig en massa teoretiska kunskaper, utan man ska också lära sig ett arbetssätt. Och arbetssättet som finns ute i industrin är att man jobbar i projekt. Och då är ju datorn ett väldigt viktigt hjälpmedel i det arbetet. Varje kurs har ju sin kurslitteratur, men vi har ju stark konkurrens då av nätet. Studenterna har sina egna bärbara datorer. De använder nätet då som informationsbas och hämtar mycket av det de behöver därifrån. Många lärare använder också digitalt material. Antingen de har framställt det själv då, eller det finns mycket tillgängligt också på nätet. Så att det finns kurser som inte alls har några standard kursböcker utan bara internetbaserat material. Och vi ser också att prestationsgraden ökar ju jättemycket om vi kan få dem att arbeta på det här sättet. Istället för att varje student sitter hemma på sitt studentrum och jobbar ensamma, så jobbar de då tillsammans på högskolan. Så att det tycker vi fungerar väldigt bra. Vi tycker ju att det här sättet att jobba har ett oerhört mervärde. Man diskuterar på ett helt annat sätt än vad man gjort tidigare. Och matematiken är inte bara för mig själv. Vi tror också att det gynnar både väldigt duktiga elever men även svaga, eftersom hela gruppen ska med på något sätt. Man ska förstå det man gör och man ska så småningom kunna berätta för andra vad man har gjort. Efter att gruppen har suttit och löst uppgiften så lyfter vi uppgifterna i hela klassen för att på det sättet visa på mångfalden av sätt att lösa en uppgift. Och det här tror vi ju är ett sätt att arbeta som inte bara gäller matematik, utan det är ju också ett sätt som man använder
i alla typer av problemlösning utanför skolans värld. Elever idag, de är ganska duktiga på att använda datorn och googla och ta reda på information. Men skulle man fråga dem någonting inom matematiken så skulle det bli helt stopp. Då tänker de sig inte att man kan använda datorn. Och det är det vi försöker få dem att upptäcka, den världen också. Att det finns väldigt mycket där ute som man kan använda till exempel inom matematiken, men även inom övriga ämnen förstås. På vilket sätt har du nytta av matematiken i andra ämnen? Eftersom jag läser naturvetenskaplig inriktning så använder vi mycket matematik i kemi och även i fysik senare i tvåan. Mm. Och så håller jag även på med samhällsekonomi som är väldigt bra framtid om det här med betala löner och klara sig med aktier och så vidare. Så det är mycket bra att kunna leda. I SMILE-projektet så är det inte bara gymnasieskolor utan vi arbetar ända från förskolan och upp då till eleverna slutar i gymnasiet. Så det finns, jag tror det är sammanlagt 30-40 skolor i Sverige som arbetar med det här, plus 20-tal i Danmark och Norge också. Så det är ett stort projekt. Och det är spännande också att vi har liksom det här helhetsperspektivet i SMILE-projektet.